Tjenare, tjenare! Unboxing, unboxing! Jajamän, och det här kommer från webbhallen. Så då får de lite gratis reklam. Ja, jag har legat på golvet i min bil och då... Ja, det har varit lite streck här, men ja, strunt samma. Corsair Venegas RGB Pro SL 2x8 GB. DDR4 3600 MHz och det var då naturligtvis Demo X. 30% nedsatt pris eller 326 kronor billigare. Nu kostar de här 773 kronor och ordinarie pris är alltså 1099 kronor. Ja, jag gillar ju Demo X fyndvaror, tokrea, allting sånt. Det vet ni säkert om, ni som har tittat förut, och ni som inte har gjort det. Ja, nu vet ni det. Och sen är ni ju varmt välkomna till min Facebookgrupp där vi tipsar varandra om just sånt. Länken finns här nedanför. Ja, att det är fyndvaror, det kan vi inte missa. Vi har en stor klisterlapp där, vi har en stor klisterlapp på baksidan. Och varför är det här fyndvara då, tror jag? Ja, det märks att den här klisterlappen verkar vara uppsprättad förut. Kartongen är lite knölig så här. Ja, lite väck på den, kanske ni ser. Men ja, vi tar väl och öppnar den här kartongen helt och hållet. Till att börja med. Det har varit en sån här fiskarskniv igen som får hjälpa till att öppna kartongen. Jag vart ju väldigt nöjd med de här fiskarsknivarna. De får mycket gratis reklam. Nej, den var faktiskt... Den var öppnad! Det såg ut som tejpen var tejpad där, men den var inte helt igentejpad inte. Det blir spännande att se hur de här ser ut och... Sen blir det roligt att se hur de lyser också. Det blir väl någon byggvideo framöver med faktiskt de här raminnena och lite mer grejer. Vi ser hur vi får så. Ja, men de är riktigt stiliga är de. Det här är ju lite nyare version, men den här är, alltså lite mattaktig den här. Alltså det finns så många olika versioner på de här minnena, alltså designmässigt det skiljer bara lite grann. Här ser vi att vi har ingen, ja alltså det är RGB hela vägen. Det är ju på de lite nyare, men jag har för mig att det här är inte den absolut nyaste designen. Köpte några andra minnen förut som det var lite annan design på. Men ja, de ser ju helt okej ut och prismässigt så, ja, när det är Demo X och så är det ju betydligt bättre pris. Jag gillar sånt. När man inte behöver betala fullpris. Väldigt sällan jag betalar fullpris för någonting. Ja, det blir ju som sagt en liten byggvideo av en dator framöver. Jag ska väl göra någon till unboxing på några mer datagrejer, men... De här i alla fall, de kommer att hamna i den datorn. Och lite mer grejer. Och som sagt, kom ihåg att gå med i Facebookgruppen om ni inte redan är medlem där. För ja, jag försöker lägga upp det mesta där som jag hittar som jag tycker är riktigt bra pris på. Och sen alla som är med där, de är ju varmt välkomna att lägga upp det som de hittar som är billigt. Kul att ni tittar! Och ha nu en riktigt bra dag eller en riktigt bra kväll. Och varmt välkomna åter. Hej då!